Hej igen! Förra gången så pratade vi om fundament och hur viktigt det är att stå på en stabil grund för att du ska lyckas och nå dit du vill. Sen så har ju du också gjort en lista på dina 10 stycken brödjobb som du kan söka till så att du kan betala din hyra och äta mat medan du ska nå ditt mål helt enkelt. Och idag ska vi prata om någonting som är jätteviktigt, kanske inte så kul men viktigt, och det är struktur, fokus och planering. Jag tror nämligen att det är så här. Finns det ingen arbetstid så finns det inte heller någon fritid. Och finns det ingen fritid så finns det ingen tid för vila och reflektion. Och finns det ingen tid för vila och reflektion så är det väldigt, väldigt svårt att nå det du vill. För du kommer inte orka det. Så att det som jag gjorde själv när jag var i din situation, det var att jag gjorde ett helt simpelt skolschema. Du vet ett sånt där schema som du hade när du gick i skolan. Det säger att din arbetsdag är mellan 9 och 18. Då gör du ditt schema med allt som du gör på dagarna, så som det ser ut just nu. Sen vill jag att du gör ett schema precis på samma sätt, men med det som du behöver göra för att nå ditt mål istället. Så det är din första uppgift, det vill säga göra 2 stycken scheman. Din andra uppgift är att sätta dig varje måndag och göra 3 saker som du ska göra den här veckan. Du gör helt enkelt en veckoplanering med 3 saker som du ska ha genomfört den här veckan. Och sen gör du exakt samma sak med 3 saker som du ska göra precis just nu idag. Det vill säga 3 uppgifter. 2 stycken scheman. 1 som det ser ut just nu och 1 som det måste bli för att du ska nå ditt mål. 2, att du gör en veckoplanering. Och 3, att du gör en dagsplanering med 3 saker. Och veckoplaneringen ska naturligtvis också ha 3 saker som du ska genomföra den här veckan. För det kommer att göra att du får en dunderkoll på vad du gör på dagarna. För det är liksom, har en tendens att bli så att dagarna bara går och veckorna går och så blir det jul och sommarlov och så vet man inte riktigt vad man har gjort. Och jag vill att du ska veta exakt vad du har gjort. Och jag vill också, och det är det som vi ska prata om nästa gång vi ses, att du ska veta hur du ska belöna dig själv när du har gjort någonting som du har sagt att du ska göra. Så nu kör vi!